4 gange blev Malmø ramt af kraftige eksplosioner i sidste uge alene. Det bringer byen op på i alt 30 eksplosioner i 2015. Det gør indtryk på Københavns svenske naboer. Ja, det er klart, at man tittar sig om lidt, og man tittar og kollar ind personer, som man møter og så der. Ja, det er ikke bra. Så. Man känner sig farligt. Man känner sig, at man går i stan, og kanske det eksploderer her eller der. Ja, det er lidt skræmmende förstås, at det händer så mange. Men samtidigt, når man ikke er midt uppe i det, så då kanske man inte tänker på det så mycket. Men det är inte något som för allvar får lov till att påverka dagligdagen för de svenskar som vi talade med idag. Jag läser ju om det i tidningen, men jag tänker inte så mycket på det. Men det är inte något som gör dig extra bange eller nervös när du går runt? Nej. Nej, det är klart att man blir orolig för att det har ju ökat de senaste åren, men det är inget som man går runt och tänker på. Mens der är andra som alligevel tar sina förhållsregler. Då tänkte man ganska mycket på det och så där då. Att vi skulle gå och att vi inte skulle gå. Det var väl vissa kvarter som vi hoppade över och inte gick till. Utan vi valde de kvarteren där det är mer människor. Och... Bara att vara försiktig så mycket som möjligt. Ja. Jag går inte till de här områden där har hänt explosioner. Ja. Och selvom man kan läsa om nya explosioner i Malmö ugenligt, så är det inte något som får skålen under svenskarna på gågaden denna måndag förmiddag. Jag är själv i restaurangbranschen och träffar mycket folk, men jag tycker att folk är som vanligt. Glada, positiva.